Nu får Sverige skärpa sig. Det är dags att börja arbeta. Upp. Vi har beslutat att Sverige behöver lite förstärkning på backsidan. Så vi har tagit in två backar Falcon klass 1. Och vi har skrivit en liten hejaramsa. Ska vi köra igång då? 1, 2, 3, 4. Om vi gör som de på isen kommer genast till polisen. Sverige tar en guldmedalj. Jätteöl i varje svall. Stora kroppar, små hjärnor. Vad sa du? Vad sa du? Nu tar vi in de här backarna.